Ingen mat, ingenting på 48 timmar. Eller jo, vatten och svart kaffe. Och en liten annan ingrediens som vi kommer använda oss av. Vad är det för något? Salt. Just det, för vi måste bli oss lite salt också. Mm. Så det är det. Jag och Cornelis har varit fett taggade på den här grejen. Alltså, jag har varit taggad hela, alltså hela veckan. Det här har liksom varit höjdpunkten den veckan. Och så bara, idag, när jag är här i huset, jag bara... Alltså jag är lite nojig. Vi har ju snackat om att göra det här typ över en månad, nästan två månader tror jag. Och nu har vi äntligen hittat datum som passar oss båda. Så det går ut på det att vi ska fasta i 48 timmar. I två dygn ska vi inte äta några kalorier alls, ingen mat, ingenting. Det enda vi får göra är att dricka vatten och dricka svart kaffe. Så en typ kanske lite salt i vatten för att få salt. Jag vill bara tillägga, jag vill börja med att säga att det här är inte hälsosamt någonstans. Absolut, alltså. Gör inte det här. Vi är inga proffs, men alltså vi tänker bara, vi kör alltså. Grejen är, jag har sett fett mycket på YouTube i USA att de har gjort det här. Men jag kollar runt lite i Sverige. Vad jag hittar, eller vad jag inte hittar, så är det liksom ingenstans i Sverige har någon gjort det här någonsin. Så jag tänker att vi tar det här till Sverige. Vi tar steget alltså. Exakt, vi offrar oss liksom. Så där är inte hälsosamt någonstans. Testa inte det här, gör inte det här, för det kan vara farligt. Och alla personer reagerar olika. Vi har en polare som heter Oliver som har gjort det här. Och jag har en polare som heter Adam som har gjort det här. Och sen har jag kollat på YouTube och så vidare. Och alla säger i princip samma sak, att det är en galen känsla. Alltså, det är en sjuk känsla till det. Ja, man får galen energi och så vidare. Och det låter helt sjukt, för du käkar ingenting, men du får galen energi. Ja. Du vet, när du sover på natten, du sover 3 timmar och du vaknar upp och det känns som att du sover 10 timmar. Det är såna grejer liksom. Det är att helt sjukt. Shit happens in the body. Liksom. Lämna jättegärna like på den här videon. Prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Så nästa gång, får den här 10 000 likes så kör vi 72 timmar nästa gång. Ska vi göra det? Ska vi göra det? Får den här videon 10 000 likes. Okej, men 10 000. All right, men vi snackar tillräckligt. Jag tror klockan är typ 7 på kvällen nu. Och vi kommer börja klockan 8 på kvällen. Så 20.00. Det är söndag idag, vi kommer köra till tisdag. Tisdag 20.00. Ja, exakt. Så vi kommer dra igång en timer. Så vi ska börja med en timme. Och vi ska käka vår allra sista måltid nu. Så jag tänker att vi drar iväg och handlar lite käk. Men det tycker jag att vi gör. Let's go. En väldigt viktig grej som vi vill kolla nu. Det här är liksom det viktigaste nu. Vi vill kolla hur mycket vi väger nu och hur mycket vi kommer väga när vi klarar. Jag käkade lunch för 3-4 timmar sen tror jag. Och så har jag de här kläderna på mig. Så vi ställer oss på vågen och kollar vad vi väger. 84,7. 84,7 kilo väger jag, Cornelis. Senaste gången jag käkade var för ungefär 5 timmar sen. Jag har jobbat idag, så jag har varit vaken sen 7 på morgonen. 74,7. Vad väger jag? Väger du 10 kilo mer än mig? Är det exakt 10 kilo mer? Är det exakt 10 kilo? Okej, okay, så då kommer 74,7. Och vad var jag? 84,7 kanske. Typ, det var något sånt där. Ja. Shit, vi borde typ tagit bild på det. Men vi spolar tillbaka. Vi spolar tillbaka, ni har koll. Så får vi se hur mycket vi går ner. Alltså det här är knas. Nu fucking kör vi. Okej, okay, så det här känns ganska sjukt egentligen. För nu ska vi egentligen gå och köpa vår sista måltid. Det blir, vad blir det? Det blir ris, kyckling eller kött och avokado. En hel. Det blir det sista vi käkar. Jag kommer dra kyckling, ris, avokado. Du kommer dra kött, ris, avokado. Okay. Grejen med avokadon är att det är bra fetter och så vidare i den. Så det är det vi får i oss. Och det är väl egentligen det typ. Jag tänker, ja. Eller? Ja, men alltså vi kände, skulle vi ha några såser. Men jag tror inte det blir av. Det blir typ sån. Alltså man vill ha någon majs liksom som man är... Sirloin liksom. Man får trimma den här lite, men jag kör nog på det här. 463 gram. Ja. Det känns så sjukt. Nej, men det känns så sjukt att handla. Det är min sista måltid liksom. På 2 dagar. Nej, men okej, det blir lite avokado, kyckling och kött som ni såg. Ris är hemma. Och nu ska vi basically hem och käka vår sista måltid. Sen drar vi igång om typ 40 minuter. Ja, det känns ju helt knas att vi gör det här. Och återigen, jag uppmanar ingen till att göra det här. Absolut inte någon. Men om någon har gjort det här innan, får ni jättegärna skriva i kommentarsfältet hur det var när ni gjorde er fasta. Om ni tyckte det var jobbigt, svårt och så vidare, eller var lätt, och hur ni gjorde, några tips och trick. Det vore faktiskt skitkul att läsa. Grejen är att vi kommer ju gymma, alltså träna varje dag nu också. Så vi ska ju träna ikväll, vi ska träna imorgon och alltså på måndag, och vi ska träna på tisdag också. Så även fast vi inte har någon mat i kajen, ingenting, alltså ingenting i systemet, vi kommer att gymma ändå. Och kolla hur det känns. Det kommer bli mycket promenader och så vidare. Och ja, så för er som tror att vi bara liksom inte kommer göra ett skit nu när vi gör det här. Helt fel. Vi ska köra på och göra vår grej som vanligt. Den sjukaste känslan kommer nog vara att när man kommer hem efter gymmet liksom. Och bara, nice, nu ska inte jag käka någonting. Det är bara... det. Efter man har tränat, det är då man är som mest, vet, sugen på att käka någonting. Ja. Du vet, man har tränat, man behöver energi, man behöver mat i sig. Men
Vi kommer, nej, det blir hem, det blir hem och dricka ett glas vatten liksom. Det är den. Vad gör vi mot liv? Alltså nej nej nej, Cornelius, no no joke nu. Alltså när vi satt där och snackade nu precis innan här bara så. Men alltså på vägen till mataffären, ja, vi båda blev så här bara, vad fan? Jag blev nojig då, ja. Jag blev fett nojig. Men sen när jag går in på YouTube och ser att folk har gjort det här i 3 dagar, 4 dagar, då blir jag lite lugnare. Men på något sätt ändå känner jag mig bara, fan, alla kroppar reagerar olika. Tänk om det här är farligt för mig, det är det jag tänker. Alltså uff, men grejen är så här, jag är så jäkla nyfiken och intresserad över hur jag kommer må. Alltså jag är genuint taggad på det här. Det var jävligt länge sedan jag var extremt taggad på att testa något nytt så här, du vet, så här med kroppen och du vet, så här, och göra en video på och så vidare. Men jag vill bara säga att jag är så jävla intresserad och taggad. Jag är nervös på ett bra sätt och det ska bli jävligt spännande att se hur jag mår och hur min kropp kommer reagera på det här. Och jag gör det egentligen ur ett experiment syfte, om man säger så. Jag är en testkanin idag, Cornelius också, eller idag, imorgon och imorgon också. Det som händer är att vi grillar kyckling och så vidare, självklart. Så jag har ju typ 800 gram kyckling och så här, så jag tänker att jag kommer grilla alltihopa. Det blir jättebra, det är inte så jättehög värme, och nu ser det, men nu regnar det faktiskt och vi... Det är lite känsla att grilla när det regnar, för man kan grilla i alla väder och säsonger och allt vad det är som alla säger. Stäng locket här, sen ska din köttbit på. Då är det dags. Det luktar väldigt gott faktiskt. Ingen krydda dock, väldigt konstigt. Fan, jag skulle ha saltat de här, nu missade jag. Jag ska ändå få i mig bra mycket salt sen. Jag la ju på mina kycklingar lite för tidigt, säger jag. Det är dags, sista måltiden, Cornelius. Nu flyger vi. Kyckling, avokado och ris som jag snackade om. Och där blev dina. Köttbitar, ris, avokado. Klockan är, ska vi se här, 20:17. Så planen är att käka det här, låta det smälta typ 10 minuter, en kvart. Och sen starta tiden. Exakt. Så att vi inte startar tiden direkt efter vi har svalt sista tuggan. Precis, jag tycker vi hugger i nu. Jag är ju vrålhungrig faktiskt. Ja, hur smakar det? Nu ska vi se, det här skulle vara prima grejer tydligen. Ja, oh, det är bra. Ja. Jag ser mitt smak idag. Jag tog precis ut kycklingen från grillen här och det spörregnar ute nu tydligen. Typ spörregnar. Och vi har suttit och grillat ändå, man kan grilla alla väder. Och det vet ni om vid det här laget, tror jag. Annars blir jag väldigt besvikna på er. Ni som säger att man inte kan grilla när det regnar liksom. Vad lever ni för bubbla? Mm, ja. Nu får vi tänka på att vi måste njuta extra mycket nu för sista måltiden. Det slog mig precis nu att det här lilla, det är det sista jag äter på 48 timmar. Så skål för det. Lite ris och avokado. Ja, jag la precis upp en bild på Instagram. Ingen käk på 48 timmar. Eller sista last mealing för 48 timmar. Folk skriver typ såhär, varför ska du göra det? Är du dum i huvudet och grejer? Så det är lite kul. In och likea den bilden, supporta för fan. Sampe Veto på Instagram för jag gör det här. Och Cornelius också. Ja tack. Det är ganska ren mat. Avokado, ris, kyckling utan någon sås. Det är bra mat. Nu närmar vi oss slutet här. Nu måste jag njuta av det här. Mm. Nu kör vi då. Ja men tugga bort. Nu kör vi, sista då. All right. Är inte det ganska sjukt känsla nu? Jag kommer inte äta först nästa vecka någon. Klockan är 20:31. Så vi tänker att det ska smälta lite i magen så länge. Vi väntar upp 10 minuter tänker jag. Sen behöver vi räkna tiden. Så, ja, vad fan ska man säga? Vi syns om 10 minuter. Klockan är 20:40. Nu är det dags. Alltså, vi sätter igång timer nu tänker vi. Så vi går in på klocka. Och den här kan man inte skjuta fram eller restarta eller göra någonting på något sätt. Eller, man kan bara pausa va? Du kan, ja, nu trycka på start och sen kan du bara trycka på stopp och sen nollställ. Så det här är för att visa att vi gör det legit liksom. 3, 2, 1. We're live. Vi är igång. Live. All right. Så grejen är så här, många kanske tänker så här, vad fan, ni kommer säkert käka och grejer när ni inte har kameran igång och bla bla. Hur ska vi veta att ni inte käkar någonting? Grejen är så här, jag vill genuint testa på det här, hur det känns och hur det går. Jag vill inte fuska och jag kommer verkligen inte fuska, och förmodligen tror jag folk kommer se det på vågen sen, alltså när vi väger oss 48 timmar senare. För om jag skulle väga samma vikt som jag gör nu om 48 timmar, då är det ganska självklart att jag har gått och käkat ändå liksom. Men det kommer jag inte göra. Och har du någonting att tillägga där?
Nej, men jag känner samma sak. Jag vill bara så här, testa det här och se vad som händer. Ja, det känns inte, det känns meningslöst att fuska när man liksom vill veta vad som händer. För då förstör man hela grejen. Men i alla fall, nu är vi live. Tiden rullar. Vi har kört i snart. En minut in och jag vill ha min medalj. Vi tänker att vi kommer softa i typ en timme kanske. Ja, en och en halv timme kanske till och med. Sen ska vi då gymma. Sen då vi tränar. Det kommer bli nice som fan. All right, det har gått ett litet tag nu. Jag vet inte riktigt exakt hur lång tid det har gått. Så därför kan vi gå in och kolla på luren och vi tar fram klocka. Det har gått 1 timme, 37 minuter och 15 sekunder. Theo, vad tror du om oss? Jag tror den här lilla grabben här lilla. Kanske kan ursäkta, vem var som, hoppa av. Vem var det som brottade ner dig? Jo, jag tror om det klarar det. Helt ärligt. Det känns bra. Kom ihåg det här. Jag tror på er. Ja, nu ska jag i alla fall dra gymma. Vad är klockan? Vad var den? Typ 20:30 typ? Kollar inte du? 20:30. Nej, jag kollar. 20:10. Ja, jag kollar hur länge vi har varit igång med challengen. Det är 1 timme och 37 minuter tror jag någonting. Så nu ska du träna. Vi tänker typ lite rygg och typ kanske bis. En ryggmage typ. Ryggmage, all right. Jag mår som en king. Nej, men än så länge mår man bra. Vad håller du på med? Jag värmer upp mina lats. Precis som, vad fan heter han? Nu tar pansar. Jag som pansar. Kör av pansar. Nej, men det värmer upp latsen bara. Så när du kör latsdrag till exempel eller rodd får du sjukkontakt. Det här börjar jag göra. Du körde här? Jag körde där, ja. Okej, och nu bara... Alltså, tänk att du... Nej, nej, kolla. Så, och sen här. Här ska du trycka mig. Så, snyggt. Så. Och spänn där uppe, spänn. Spänn. Men det är jättefint, men det är jättebra. Så. Är det på riktigt? Nej, men alltså det ser bra ut. Okej, det är svårt. Det känns typ här alltså. Ja, men alltså du måste bara lära dig att inte böja på armarna. Nej, liksom. Men jag känner ändå lite så här... Exakt, så du kör det här innan ditt ryggpass och så får du sjukkontakt. All right, så vi kör, det är nu passet egentligen började, innan var uppvärmning bara. Så nu kommer vi supersätta två övningar, vi kommer känna att pullan i en maskinvariant. Så kommer vi gå direkt över till den här. Ni kommer se nu, tre sätt totalt kör vi. Do this every time I see your face. I'm the one that make all mistakes. You gotta realize life's not great. You gotta realize I got pain. See you on the weekend, miss those days. Yeah, girl, I miss those times. I just wanna make you mine. I don't wanna play you those games. Now you're throwing dirt on my name. But that's alright, cause I'm alright. And that's alright, cause I'm alright. Alltså, grejen är att vi vill inte bli för trötta efter det här passet. Vi kommer att köra ganska lugnt pass idag. Vi vill inte liksom köra ett mördarpass. Utan man får grov träningsverk. Jag brukar bli jävligt mycket hungrig efter sådana pass. Så Kåre står och nickar bakom kameran. Om vi skulle köra fullt ut nu, då hade det först blivit skithungriga. Och det hade liksom tagit på kroppen jävligt mycket, vilket hade egentligen sabbat upp hela fastan. Nu måste vi hålla i de kalorierna som vi har i oss, för det blir inga fler. Så vi kör ganska lätta vikter av, mycket repetitioner, bara pumpa. Ingen cardio, det kommer bli promenader och så vidare, typ imorgon och övermorgon och sådär. Men ingen cardio på gymmet, ingen liksom lapa, ingen svettas cardio. Så med det sagt, kör vi vidare. Sunset Boulevard at first sight, I knew it was my time. Snackar du skit? Snackar du skit om mig eller? Ha? Vad sa du? Aj! Fuck! Alltså... Nu har vi mobbat sönder den här gubben ganska mycket. Vi har typ gymmat klart nu, vi har kört 4 ryggövningar. Lite mage. Väldigt lite mage. Vi är typ klara. Vi har tränat lite över en timme, det känns bra. Inte för mycket liksom. Nej, jag tycker det känns typ
skönt. Vi har lallat runt ganska mycket vi kanske senaste kvarten här. Verkligen. Men det behövs också. Oj, så hur länge har du varit igång? Nu ska vi checka. 3 timmar nästan exakt. 3 timmar och 30 minuter. 3 minuter och 30 sekunder. Det är långt kvar. Det är väldigt, väldigt långt kvar. Jag är... Alltså vet du vad? Helt ärligt, jag tror vi kommer kunna klara det. Jag vet! Jag vet! Kolla det? Yes, box. Vi säger... säger då för idag, men vi hörs mer imorgon. Vi hörs mer imorgon. Jag ska hem nu, du ska hem. Du har en cam. Så grejen är så här, Kåre kommer filma alltså hemifrån sig. Uppdatera er hur det går för han. Det som är så nice är att vi är 2 stycken som gör det här. Och det ska bli kul att veta om vi liksom känner likadant och så vidare. För egentligen, alltså om man ska vara helt seriösa. Jag och Samuel har väldigt, väldigt, väldigt olika kroppstyper. Jag är lite mer BF, han är mer shreddad. Så det är ju också kul att se hur... Det påverkar, alltså om jag, hur jag mår och hur han mår. Jag har mindre kroppsfett än vad Cornelis har, så det är det. Om du kommer må bättre än vad jag kommer må och sådär. Så det är lite kul att kolla vad som händer. Så det är nice att vi är 2 stycken. Vi hörs och vi ses imorgon. Det gör vi. Tjena, hej. Nu är man från gymmet och klockan är 00:36 och jag gjorde te här och många kanske tänker bara, men vadå, får du dricka te? Och jag sökte runt lite och jag kollade på lite andra som gjort såna här videos och många säger att det är bra att dricka te när man gör det här och vissa säger att man måste dricka te, grön te och bla bla bla. Jag tog ett te som heter Time to Relax, man blir lite kan känna sig lite trött efter man druckit te. Jag vet inte riktigt, jag brukar inte känna så mycket av det. Jag vet inte hur det är med kalorier och sånt där, jag tror inte det innehåller, och om det gör det så är det väl typ 2-3 kalorier kanske. Vad vet jag? Alltså grejen är kaffe. Vet jag inte heller om det är helt kalorifritt. Men det får man ju dricka. Så ja, lite oklart. Men i alla fall, nu ska vi dricka lite te. Det är gott. Det är gott. Vi är nästan 4 timmar in. Vilket betyder att jag har typ 44 timmar kvar. Så jag har inte kommit någonstans egentligen. Jag vet inte ens varför jag håller på och snackar. Nu tänkte jag lira en CS-match, dricka lite te. Och det är det som händer. Okej, så då är jag hemma nu efter gymmet. Och jag har inte gjort så jättemycket, utan jag har precis liksom tagit och duschat. Och ska gå och lägga mig nu. Jag är jävligt trött. Jag hade ju jobbat idag också. Så jag har varit vaken sedan, vad blir det? 07:50 typ har jag varit vaken. Så jag ska inte göra så mycket, utan jag har mitt vatten här som jag ska dricka nu efter gymmet. Det känns så jävla konstigt, för jag brukar alltid käka efter gymmet och jag har alltid gjort det. Så vatten efter gymmet och till frukost och typ varje måltid. Men det går bra tycker jag. Det har inte varit så jättejobbigt än så länge, men det är svårare fortfarande kvar. Så syns imorgon. God morgon damer och herrar, klockan är just nu 08:42, kvart i 9 på morgonen och jag mår fan bra. Det är lugnt, första kvällen nere. Känner inget märkvärdigt, att jag är lite tom i magen då. När man har liksom så här druckit vatten bara, då känns det jävligt konstigt. Och när jag inte käkar där efter gymmet, det känns jävligt märkligt. Men vi är just nu 12 timmar in. Jag tror att det här kommer gå. Jag tror det här kommer gå. Jag har inga problem. Men jag fick några snaps från Samuel för inte så länge sedan. Att han var lite nojig. Eller jag fick dem igår kväll. Att han var lite nojig över hela grejen. Hej på dig. Hej på dig, hej på dig. Oj. Nej. Nej. Ska du också fasta? Ja. Nej. Så jag var precis ute och lekte lite här med min hund och jag kände direkt hur det bara högg i min mage nästan. Alltså det var så här, nu är jag hungrig på riktigt. Jag tror det kanske kommer bli värre, eller jag vet inte riktigt. Men jag är så här, jag är hungrig nu som fan. Men jag har alltid liksom käkat frukost på morgonen. Det är det som är grejen, att inte göra det nu, det känns så jävla konstigt. Det är helt stört. Så jag vet inte fan, jag kommer nog gå in nu, din jävel. Boom. Vi är 15 timmar innan. Jag har inte gjort så jättemycket nu på morgonen, utan jag har egentligen bara legat i min säng och svältit. Jag läste på lite på några medier, typ såhär, ja, jag var inne på Flashback och läste lite skit. Och jag läste att det finns såhär fasting salts som innehåller typ magnesium och massa olika grejer, mineraler och allt möjligt. Och jag såg att pink marine rock salt, det är det man ska köpa helt enkelt om man ska fasta. Så jag tänker, jag kommer glida ner nu till ett köpcentrum i närheten av mig och köper det. Så. Jag tror det är det. Det borde vara rätt, tror jag. Så jag tror det stod att man skulle ta, om jag minns rätt så var det en tesked. Jag tror det är en tesked. Eller matsked i alla fall. Så.
Och det här är väldigt mycket vatten. Än så länge har jag druckit 3 sådana utan salt. Så nu är det första gången med salt. Och det här är det bästa jag vet, säger vi. Okej, det här blev jävligt mycket salt. Men jag tror det är lugnt, alltså. Så kommer ni egentligen bara typ... Ja, vet du vad? Det smakar saltvatten liksom. Bara 16 timmar kvar då. Nej, jag skojar. Bara typ så här. Väldigt, väldigt, väldigt många timmar kvar. Ah, fy fan. Ja, god morgon allihopa. God morgon, god morgon. Klockan är... 10. Det känns bra än så länge. Känns ingen värsting. Jag var faktiskt ganska hungrig när jag försökte sova i natt. Magen kurrade och massa grejer. Men det var lugnt. Så när jag vaknade nu så är det lugnt. Jag är en människa som är jävligt hungrig på morgonen. Så fort jag går upp i sängen. Så det här kommer bli lite tufft. Men det här grejer Cornelius ringde mig för typ 2 timmar sedan, tror jag också. Jag vet inte fan, jag kommer inte ens ihåg vad jag svarade. Men jag somnade med folk. Idag är måndag. Och idag är måndag. God morgon, god morgon. Glasvatten, eller glasvatten, en stor jävla... Eller vad med vatten som kan blinka av sig. Och självklart lite kaffe. The Boss-koppen. Det är så vi rullar. Det här är min frukost. Vatten och kaffe. Fan vad nice. Jag har lagt upp lite så här på Snapchat och Instagram och grejer. Jag kör... Den här 40 timmar fastan. Och det är många som har skrivit att, eller många, det är typ några som har skrivit att man inte får dricka kaffe under den grejen. Att då förstör man hela fastan. Och, men vadå, kaffe har viss kalorier i sig och sådär. Can I drink coffee? Sen står det på Google när jag söker på det, för man kan dricka kaffe och så vidare. You can still drink zero calorie, blah, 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 flavor water, black coffee and tea during your fasting. Ja, alltså man får dricka te, man får dricka svart kaffe och så vidare. Sen får du dricka andra typer av så här helt kalorifritt och sockerfria drycker och så vidare. Men det tänkte inte jag göra. Jag tänkte hålla mig till kaffe, te och vatten. Så det är okej med kaffe. Och jag kollade det här. Det här är liksom noll kalori kaffe. Det finns ju vissa kaffe som har typ så här 2 kalorier per kopp och grej. Men det här var typ noll kalori kaffe. Om jag... Ja, det var det. Uff, nummer... Åh, jävlar, min mage börjar kurra nu. Shit. I alla fall, klockan är... 12:22. Jag lägger dagen med i sängen en jäkla massa tid, minuter, sekunder, jättelänge. Hur länge har vi varit live? Vi har varit live i 15 timmar och 41 minuter. Har varit igång med den här challengen. Cornelius har ringt mig typ 3 gånger och jag har inte svarat han, så jag tänker att vi ringer han nu och kollar vad som händer. Jo, men du har ringt mig typ 3 gånger, eller en gång kanske, 2 gånger, jag vet inte. Ja, jag ringde en gång bara. Aha, okej. Okay. Hej. Okej, okay, nice. Jag sitter och käkar, eller inte käkar, dricker lite frukost här. Ja, vad är det? Svart kaffe och vatten faktiskt. Nej, nice. Jag har ingen svart kaffe hemma. Men vi hör om över lite sund. Så... Ring mig när jag kan komma över. Ja, exakt. Cornelius har varit vaken typ 3 timmar. Hon 4 timmar, jag vet inte vad. Han har varit iväg på affären och grejer och köpt salt och skit. Jag har inte gjort ett jävla skit. Jag känner att det är inga konstigheter det här än så länge. Magen kurrar lite då, men det är bara brösta, det är bara härda. Jag tänkte spela en CS-match nu för att fördröja tiden lite grann. Medan jag dricker mitt kaffe och njuter. Alltså jag diggar ju kaffe som fan. Kaffe på morgonkvisten är det bästa som finns, så... Mm. Skål på er. Lite vatten också. Pling plong. All right. Cornelius här. Joe. Tja. Hur mår du? Alltså, jag mår som en kung. Nej, men jag tycker det här var lite jobbigare än vad jag trodde faktiskt. Alltså, jag mådde ganska dåligt för typ 1-2 timmar sedan. Jag har inte uppdaterat nu sedan i morse faktiskt. Nu är klockan 14:43 och vi kan... är exakt 18 timmar in nu. Jag är på 18 timmar och 2 minuter är jag på. Ja, exakt. Okej, okay. Så vi är ändå alltså, snart där vi är inne på ett dygn. Ett dygn. Det är ändå, då är ju halva klart snart. Jag sitter och håller på att jobba med lite gymscheman eller typ såhär en e-bok som jag tänkte släppa. En lite lättare variant där man, det är många som har frågat mig hur jag tränar, om jag har tips och tricks och så vidare. Så jag tänkte släppa som en liten så här, vad ska man säga, en e-bok. En e-bok liksom, där det står hur mycket, alltså hur du Samuel liksom tränar och exakt. Hur du liksom tänker kring träningen under ett pass. Precis. Vad är en e-bok? För många trodde att det var en bok som man köpte. Ja, nej, alltså en e-bok är mer alltså en online-bok liksom, där det är mer så här
Jag skulle säga mer info. Ja, exakt. Så jag kommer, det kommer vara liksom som en PDF som du får. Så det kommer vara liksom så här, som ett dokument som jag kommer göra rätt nice. Så kommer det stå typ så här, jag kommer ge lite tips och tricks, liksom hur jag tränar, vad jag tränar, typ så här på måndagar, tisdagar och så vidare, vilka övningar jag kör, hur många reps, hur många sets, uppvärmning efter passet och så vidare. Ingen kost är inkluderat i det här, så det är bara liksom träning. Och jag vill bara säga det, jag är ju ingen utbildad PT av något slag eller kostrådgivare eller någonting, men jag har tränat lite över 5 år och jag har lärt mig av mina misstag och vad jag gjort rätt och inte rätt och så vidare. Och det är fett många som har frågat mig, så jag tänker att det är fett många som vill att jag ska göra det här, och jag tycker det är kul att göra det här, så varför inte. Och det här kommer jag släppa om några dagar, så håll utkik på Snapchat, Instagram och länken i beskrivningen. Där kommer jag länka helt enkelt. Så jag sitter och håller på och jobbar lite här. Och jag har kommit en bit, men jag tycker det här blir nice. Jag skickade det här till min polare Adrian. Och jag kan säga så här, det är inte lätta pass alltså. Det är inte det. Det är inte lätta grejer. Det är ganska tunga grejer. Och jag kommer släppa det här för en väldigt billig peng. För när jag går in och kollar vad andra säljer sina grejer för, det är 1000 lappar. Det är 1000 lappar. Jag tycker det är rätt så här taskigt så här. Jag vet att folk som är liksom 15, 16, 17, 18 års åldern, studenter, de har inte liksom 5 lax de kan lägga på ett... På en e-bok liksom. Nej, på träningsschema. Och jag fattar det. Och jag kommer hålla det här väldigt billigt. Alltså... någon 100 lapp liksom. Så, och sen har du det för alltid liksom. Så jag känner liksom, jag vill hjälpa er, det är det. I alla fall klockan är 14:46. Vi tänkte då att gymma om typ så här 40 minuter. Men jag kommer köra väldigt, väldigt lätt idag på gymmet, känner jag. Direkt. Jag kommer också göra det. Jag kommer köra typ biceps, triceps kanske. Ja, ska vi köra armar? Vi kan köra armar idag. Det blir nice. Typ så här bara 45 minuters pass. Vet du hur många det var som skrev till mig i natt? Eller igår efter vi gymmade. En helt dum i huvudet som tränar när ni fastar. Ja, men det är det som är hela grejen med det här. Det är lite tja. Det är lite tja. Egentligen är det tja. Jag har inte druckit något vatten alls typ. Idag kommer jag på. Vi sänker lite vatten nu. Nu blir det faktiskt dra gymma. Jag är jävligt taggad för de har kaffe på gymmet. Och jag har inte druckit något kaffe, inget te, ingenting. Utan bara vatten. Så. Och det jag märker att Cornelis är fett nere typ. Alltså jag energimässigt är det så här. Jag är ju bara nere typ. Alltså, jag har fan rätt mycket energy alltså. Jag känner mig rätt redo, rätt aktiverad. Har du haft kaffe på morgonen? Ja. Det är det. Ja, inte jag. Det har jag haft. Koffein. Alltså det luktar jättegott. Du mår ju skit. Nej, men det är bara, jag behöver koffeinet, sen är jag klar. Det är biceps och triceps idag på gymmet. Så är det. Taggad. Jag tror jag kommer få ganska bra kontakt idag. Faktiskt. Med lite koffein i kroppen. Inte jag. Nu börjar jag känna alltså. Efter glas vatten, mamma. Jag börjar känna mig lite så här halvkingen alltså. Åt andra hållet. Alltså jag dör. God jul och gott nytt jävla år. Yeah, you know where fan är här. Ja, jag pumpade lite hårsa i bilen. Jag fick igång Cornelis lite grann. Jag är igång nu. Nu är jag redo. Jag är också redo. Jag är alltid redo. Nej, alltså jag håller på att få ett psykbryt. Ser du det här eller? Det här fick jag. Kaffesupp, typ. Skål. Alltså, är det ett skämt? Det känns så jävla meningslöst att dra lite pumpa och köra liksom, alltså, köra en helt vanlig workout. Nej, men när man inte bygger någonting, för vi äter ju ingenting. Det känns meningslöst, eller? Väldigt, väldigt meningslöst. Så vi var här i 30 minuter, lite mer, lite mindre, jag vet inte. Så det blev lite snabb big pump. Glöm inte trickpumpan också. Trickpumpan. Nu flyr vi härifrån, hej då. Det var jobbigt, men vi lyckades. Vi har lastat lite plank för Samuels altan som ska byggas. Så vi hjälpte farsan här nu på Byggmax. Exakt. Och så när jag är den enda i familjen som har släp,
så blir det min bil man får använda. Men det är kul. Inne på timme 20. Starkt. Men, nu drar vi. Det gick bra. Plankorna kom hem, safe och så vidare. Vi lassade av dem och så vidare. Och nu var vi lämnade släpet precis här också på Byggmax. Så jag fick en jäkla massa sms precis på luren. Och jag har typ så här tre paket att hämta ut. Två på Coop, ett på Circle K. Jag tror det på Circle K är riktigt nice. Det är ett stort jäkla paket. Alltså riktigt jävla mycket grejer från tyngre. Alltså vi snackar kan vara den största leveransen jag någonsin har fått hem. Så det blir jävligt kul. Seriöst? Jag tror det är två olika leveranser också. För jag fick två olika nummer. Så vi hämtar ut de grejerna, kollar lite vad det är. Annars då, vad händer? Nej men vi mår bra energi. Ser ni, det är världens jävla hype. Wow! Nej okej, sån hype har vi okej, verkligen inte. Inte riktigt den hypen. Men klockan är 17:55. Och vi är om två timmar ungefär, då är vi inne på... Vi är 21 timmar och 13 minuter in. Ja, så det är om tre timmar då ungefär. Då smäller det. Då är vi halvvägs. Då är vi halvvägs och då tycker jag vi får fira det med en kebabrull. Nej. Ja, vi kuttar här. Vi kuttar där. Vi drar in på Coop här. Och hämtar ett paket. Och äter inte ett jävla skit för som... 27 timmar typ. Tack och godnatt. Fick precis mitt paket här. Jävligt spännande. Är det här... Vad fan är det här? Ett par glajer. Exakt. Är det enda du beställde? Nej, jag beställde typ så här tre andra grejer till. Men jag tog det till Adrians adress i Skåne. Ja, okay. Men de här han faktiskt komma. Jag vet inte de här brillorna är. Grejen är, jag har ett par brillor. Jag har, Jenny, de här då, har jättemånga frågat mig, var har du fått de här ifrån och så vidare. De här fick jag av Nocco i Tylösand förra sommaren. Men det stod inte någon brand. Nej, eller? Men det där är bara så här H&M-glajer tror jag, för typ så här 90 spänn. Ja, det är H&M-glajer. Det är ingen okay. Värsting, men de är typ chill, men jag vill ha några andra. Holy shit, det här är typ pilotglajer. Nej, vad stora de var. Ja, jävlar, hallå. Nej! Tja! Nej! Varför är de så stora? Nej, jag köper de här av dig. De var typ coola. De var typ fett balla. Men ser jag så ut då? Det var typ nice. Alltså, de var lite för fyrkantiga och lite för stora. Så här såg de absolut inte ut på bilden. Men där får bli mina roadtrip-brillor. De är stora och mörka. Det är det jag vill ha när jag kör bil. Det var skönt ljus i dem faktiskt. Jag såg fel. Det var tydligen tre paket jag skämt ut på Circle K. Så tre olika paket från tyngre. Alltså jag undrar vad det är i de där paketen. Jag vet, jag har ju lagt en egen order. Egen beställning. Men jag vet inte vad de andra två är. Det blir intressant. Det får vi kika på nu. Okej, så där var då det vi fick. Jag vet verkligen inte vad det är. Jag vill kolla vad det är innan. Helt här, öppna upp den här skiten. Öppna upp. Den här kan jag öppna upp, för jag tror jag vet vad det är. Okej. Det här var lite av det, men vad är det? Vad är det här för spännande? Vad är det för något? Dun, dun. Jag tror jag vet vad det är. Det är en shaker. Metallshaker. Metallshaker. Nice. Yeah. Då är det nog min monsterbeställning som jag gjorde, fast det kommer i liksom tre olika lådor. Jag vet inte varför jag gjorde så, men... Exakt. Lite... Aj. Ajajaj. Alltså kolla. Först och främst, ja, vi hämtade saltet nu. Det var det här jag köpte, jag tror ni såg det tidigare. Men alltså, mina päron har gjort mat där inne. Och alltså, det luktar... Luktar riktigt jävla nice. Men vadå, vi ska ju hämta med och dricka saltvatten. Det är ju gott också, eller vadå? Kan hålla käft. Men det är nice, nu kör vi! That's! Tjena! Var är du där nere? Ah, ja, riktigt skön vinkel. Kolla lite hubben och sånt där. Jaha, det gör det va? Okej, vi håller på att göra lite te här. Jag ska säga att det är klart. Och vi har en massa te att välja mellan. Jag väljer den här. Ja. Här har vi. Sen har jag mycket, mycket mer i skåpet. Men det här känns typ fair, bra liksom. Jag har en jäkla stor kopp här. Ja, jag får en mindre kopp alltså. Okej. Vad ska du då? Ska du ha den här? Vilken tog du? Jag tog den. Den här? Mm-hmm. Får du lukta på den här? Den här luktar ingenting. Nej, jag vet. Den här luktar mycket bättre. Jag brukar alltid dra bort snöret och dra bort det här och lägga i så. Folk lackar på att jag gör det. Jag fattar inte. Jag vill ha all smak. Om man bara sitter och doppar så här, tar så jävla tid. Här har vi teet. Jag hade ingen val, utan du sänkte ju min. Det här är säkert jättevarmt nu. Ja, det är. Och smaken har inte hunnit komma dit än. Så vi får softa lite. Ja. Drick ditt te. Ja, jag ska bara
Alltså bara mentalt förbereda mig på att dricka det här jävla t- Jag tycker vi fortsätter kolla på lite gugga foods. Den här killen är alltså jag ska inte säga att det är vår hjälte, men det är... Jag kan säga så här, jag är hans största fan. Jag är riktig fan vad han kan säga. Målet skulle ju vara att göra en video med gugga foods alltså. Nej, alltså på riktigt nu. Alltså, jag avgudar den snubben det när det kommer till hamburgare. Jag skojar inte. Alltså kolla på det där. Kolla. Alltså nu är det Alltså jag vill göra en collab man. Det är min dröm i livet. Ser mörkt ut. Han har slagit i ett tag nu. Oj, kolla här. 23. Så då är det bara en timme kvar, sen är vi halvvägs. Good morning, good morning, good morning, good morning. Vi är faktiskt över, jag tror nästan vi är över 25 timmar nu faktiskt. Nu håller vi på att skaka en shaker här med lite saltvatten. Nu tog vi det där jojo-saltet eller vad det heter. Jojo-saltet. Vad heter det? Himalayan rock salt. Ja men det stod någonting med joj på det. Skitsamma. Nu vet inte om jag tog för mycket salt eller inte, men nu ska vi testa. Var det för mycket din? Ja. Åh fy fan! Alltså det är jättegott. Det här är jättenice. Det här är en trerättes på AG alltså. Klockan är i alla fall 21.47. Så kvart i 10 på kvällen. Vi tänkte typ gå ut nu och ta en promenad. Gå typ kanske bara 20-30 min. Få lite luft, jag var ute nu precis och andades lite och det kändes jävligt skönt faktiskt. Det kändes nice att bara andas. Man kommer ut och bara frisk luft liksom. Exakt, jag kan säga så här. Jag vet att min morsa kommer kolla på det här och jag vet att du inte tycker om att jag gör det här. Men skål på dig morsan. Hon hatar mig för att jag gör det här, det är helt sjukt. Någon måste ju testa liksom, fan. Nu vet du ni hur det är sen efter det. Fast det finns väl andra som gjort det innan, men vem fan bryr sig. Vi vill också testa. Jag kan inte dricka upp hela det. Det går inte. Oof, väldigt konstigt. I alla fall, vi ska ut på promenad nu. Och jag pann inte släppa med den här stora kameran. Jag vill bara gå med mina bara händer. Så vi syns senare. Pling plong. All right. Ut och vandrar. Det är vi. Andas lite. Det är skönt. Det är kallt. Det är kallt faktiskt. Alltså grejen, vi snackade lite om det redan. Shit. Man känner sig typ... Man ska inte säga att man är lullig liksom. Nej men jag känner mina ögon är så här, vad snurrar du? Man går liksom och man bara... Fan vad vi överdriver egentligen. Ja, alltså, fan, men alltså... Fattar folk som har gjort det här som bara, vad fan snackar de om? Nej, nu håller vi käften. Jag mår jättebra. Jag har aldrig mått bättre. Nej, det är... Tjena, tjena. Det var länge sedan en update. Nu är det faktiskt mitt i natten. Klockan är 01.30 och... 1 höll jag på att säga, 01.29 klockan. Jag sitter faktiskt och redigerar videon som ni kollar på nu. Så den kommer ut snabbare. Så det jag har filmat hittills sitter jag och liksom redigerar nu. Så förhoppningsvis kan jag släppa videon tidigare, snabbare. Sen ser klockan nu, 28 timmar, 48 minuter. Och ja, vi börjar rulla in på 30 timmar snart. Så det börjar bli dags att avrunda. Nej, det är inte alls. Men alltså här, energin börjar verkligen kicka in nu. Jag har noll hunger, jag har inte haft någon hunger nu på typ 3-4 timmar. Det känns rätt sjukt faktiskt. Och jag börjar få den energin som alla snackar om att man får energi och man blir King Kong pling plong. Jag börjar få energin som folk snackar om att man får. När man börjar närma sig 30 timmar in i det här så börjar den här energin kicka in. Och folk säger att men sista natten så kommer du typ inte kunna slagga någonting. Och det kommer nog bli så för mig att vilket är intressant. Jag råkar typ slagga till lite innan förut också, typ en kvart 20 minuter när Cornelius var. Men skitsamma, alltså än så länge det känns latch, det är lall, det är inte värsta grejen. Jag har druckit en dunk sån här vatten snart. Nu har jag gjort det. Så det känns bra. Det känns bra. Jag känner inga konstigheter. Och klockan 1:30 på natten som sagt. Tänkte fortsätta redigera lite. Nej, jag vet inte vad mer jag ska säga. Så vi säger godnatt härifrån. Så syns vi imorgon bitti igen. Så får ni se en trött kamel igen. Tjena. God morgon allihopa. Oh shit. Klas, vad är klockan? Jag kan inte se mina ögon. 10:43. Jag sover bra i natt. Jag vaknade typ 2 gånger. Men det är large. Jag sov typ 6 timmar tror jag. 6 timmar. Min farsa kom och väckte mig precis och sa bara, fan, dags att gå upp, lever eller? Jag bara, ja det gör jag. Men jag funderar på att fortsätta vara vaken nu faktiskt. Bara kriga ut det sista liksom. Snart blir frukost. Tänker lite vatten och kaffe kanske. Lyxa till det lite.
på en tisdag liksom. Nu kan vi säga god morgon på riktigt. Vi sitter här med ett glas vatten, en kopp kaffe. Jag har faktiskt inte kollat hur lång tid vi är kvar på den här challengen, men nu ska vi kolla här. Och vi har, oh jävlar, vi startar inne på 39:e timmen, vilket betyder då att det är 9 timmar kvar helt enkelt. Ganska exakt. Det känns seriöst som att det var en vecka sen när jag käkade den där riset och började käka kyckling och avokado. Jag har sovit typ 6,5 timmen tror jag. Jag har varit vaken sen typ 10 morse någonting. Jag somnade vid typ 04 något. Ja, så 6 timmar tycker jag sovit. Och jag är inte alls trött. Alltså såhär. Åh jävla gott att vara med vatten. What the fuck? Energin var rätt bra. Igår natt kickade energin in som fan för mig, som vet, folk har snackat om. Alltså det var svårt som fan att somna. Energin var brutal. Och jag känner nu också så här, du vet, tänk att jag inte äter någonting på, vad är det, 39 timmar. Alltså ingenting på 39 timmar. Och ändå så här känner jag mig så här, du vet, som att jag vet inte vad, har druckit alltså PVO. Jag har inte druckit kaffe sen igår morse liksom. Så det är så här, ja, det är någonting som inte stämmer. Man har en annan typ av känsla. Och känslan som jag hade i natt när jag filmade, och bara klockan är 02 någonting eller var 01:30 typ, min speed jag kände i kroppen, alltså det var något sjukt så här. Läskigt, men kul ändå. Jag tänkte fortsätta redigera videon som ni kollar på nu, alltså ja, videon ni glor på nu, så den kommer ut tidigare som sagt. Gör det några timmar och sen kanske då möta upp Cornelis, dra gymma någonting. Men vi ser vad som händer. I alla fall, skål på er, lite kaffe och lite vatten. Nu flyger vi. All right, det har gått en tid nu, ganska många timmar. Klockan är 16:22. Jag ska möta upp Cornelis på ICA om typ 10 minuter. Vi ska då handla typ lite avokado och lite grejer som vi ska käka nu om typ 4 timmar när vi är klara. Om vi klarar det, det är klart så fan vi kommer klara det. Röra oss lite, gå ut lite. Jag har inte varit ute på hela dagen och klockan är 4:20. Annars då, update, hur mår vi? Jag känner mig helt tom i min själ. Jag har typ energi. Jag känner mig, det är så här, det är ingen värsting. Hungern har försvunnit helt, jag har inte varit hungrig någonting på hela dagen idag. Jätteläskig känsla om jag ska vara helt ärlig. Jo! Så Theo, vad tror du? Alltså, jag tror ni klarar det lätt alltså. Vi kommer klara det. Nu känner jag, jag är på mållinjen nu, det är det. Jag säger ingen skillnad på er alls. Det gör inte det. Nej, säger igår. Ska vi bada eller ska vi bara sätta och chilla liksom? Ah, ja, nej. Det är såhär fullt normalt. Du vet den energin jag snackade om till er. Ja. Jag fick den i natt. Du fick det? Jag fick den i natt, det var helt sjukt alltså. Jag skulle ta min bil egentligen, men så Theo kommer från jobbet nu. Så tar vi hans BMW. Nice. Folk verkar digga att du har köpt den här bilen. De gör det? Ja. Vad tycker du om bilen än så länge? Nu har du haft den typ en vecka. Nu är jag jävligt hemma i den. Ja. Jag har fett ovan med kopplingen, alltså typ jämfört med min Audi och de andra bilarna. För att ta längre upp tycker jag i alla fall, men det är så här. En jävligt skön bil. Jävligt den är nice riktigt. Jag vill nice bara säga sätena. Low key skönare än mina i min bil. Jag vet precis det också. Ja, de är. Det är bara så du kan ju reglera sidorna. Man kan det. Med knapparna framme. Bara. Och jävlar, man hör nu. Jag trodde man hörde ljudet, men what the fuck, bara psh. I alla fall, vi ska då till ICA nu, möta upp Cornelis, handla den här fonden vi ska typ dricka eller käka. Jag vet inte vad det är. Vet du vad det är? Buljonggrej typ. Och sen ska vi köpa avokado och lite grejer och bara ut och andas, ut och ta lite luft. Sen är det räkna minuter tills vi är klara tror jag. Men vilken tid var det? 8, jag tror 8:20 på kvällen tror jag, 8:30 på kvällen kanske. Okej, jag råkade stänga av rekordingen, men vi. Jo men. Läget, tjena. Jag råkade stänga av rekordingen precis. Jag trodde jag filmade, men det gjorde jag inte. Hur mår vi? Vi mår bra. Nu kollar vi klockan här igen då. Vad är klockan? Ja, 16:45, men det är 4 timmar kvar. Exakt 4 timmar kvar, ganska exakt. Jävligt sjukt. Och vi ska in på ICA nu. Och jag tycker det är jävligt oklart vad vi ska handla. Men vi tog ju det precis här nu när vi trodde kameran var igång. Men det var det inte. Vad är det vi ska köpa? Egentligen det vi ska köpa, eller vad jag har läst, det är antingen buljong eller någon slags fond. Men avokado främst. Lite så här fetter och såna saker som är. Ja. Bra för magen liksom. Kokosnötsolja också. Kokosolja, avokado, fond, buljong eller vad fan det är. Jag kommer köpa köttfärs också, ris och avokado som jag ska äta någon timme senare. För jag vill ändå få in någon riktig mat sen också. Och du kommer köpa? Men jag ska köpa lite saker som jag ska käka senare på kvällen. Pizza hörde jag att det var, men okej. Okay. Vad fan? Skönt ljud. Vet du vad? Det blir en sån här stor. Då har du liksom, då har du till senare. Bra avokado. De rånar oss. Okej, så min kompis som jobbar här, eller våran kompis, han berättade att det finns wagyu biff här, alltså.
på ICA. För er som inte vet vad det är, det är... Det är det bästa köttet man kan typ köpa för pengar. Och det finns här på ICA och vi vill typ köpa det och käka det när vi klarar. Men jag tänker att vi väntar med det. Jag vill köpa. Alltså fatta det första du smakar. Ja, men du hörde ju, oxfilén kostar, vad var det? Nej, 3000 kronor kilo. Vad är det vi ska ha nu? Fond egentligen. Så jag tänker att vi tar någon, ska vi ta kalvfond eller... Du får hjälpa mig lite här. Jag har ingen aning om vad vi ska göra. Jag vet inte. Du har kollat för mycket på David Lee, du kan det. Jag kör kyckling. Jag kör kalv. Ska vi bara blanda dem här? Vi blandar. Eller vi blandar inte, men du tar den, jag tar den här. Den här är ju dunder. Den går ju alltid hem. Det här är den bästa pizzan. Det här är den bästa pizzan. Med ananas på. Nej, men vadå ananas? Jaha, oj. Det ser ut som det. Ja, nej, men vet du vad? Ja, vet du hur liten den är? Ja, jag vet. Men jag är stor kille, så... Alltså, det var... Det är lite jobbigt att gå runt i butiken där inne och se alla bara glassar, se alla pizzor, se alla... Nej, alla munkarna när det luktade och grejer. Ja, alltså du... Ja, nu krigar vi in i det sista. Boom. Gissa vad? Vadå? Gissa vad som precis hände. Ni klara? Nej, den sista timmen. Exakt nu. Exakt. Jävlar vad sjukt. Det är helt skitsat att gick in där igen. Det är, han ligger där. Och den här killen ligger där. Helt. Ska han bara sova tillsammans? Han sa att han skulle sova sista halvtimmen nu. Jag och Samuel har inte gjort så jättemycket nu för att det finns inte så jättemycket att göra liksom. Man vill inte riktigt gå omkring när man har ingen energi i kroppen alls. Så vi har kollat YouTube och bara snackat om hur det har varit liksom och hur det går. Och... Grejen är, vi har lite saker att förbereda just nu, så... Kamelen! Mm. God morgon. Gissa vad? Jag hörde. Du hörde allting? Jag är en konung. Sista timmen. Mm. Och räknar. Jag skulle kunna köra ett dygn till faktiskt. Nu ska vi göra det. Ska bara göra det. Alltså... Jag är ju fan down. Nej, för fan. 28 minuter kvar. Och det är dags. Det är dags att väga sig. Vi tänkte på det att vi vägde oss innan vi började fasta. Eller alltså innan vi käkade vår sista måltid och allt det där. Så det har gått över 48 timmar sedan vi vägde oss. Så nu kommer the moment of truth. Hur mycket vi har gått ner. Du vägde 74,7. Ja, och jag vägde 84,7. Det är jävligt sjukt ändå att det blev sådär. Om jag väger 68 kilo, då går jag ner och klämmer 5 pizzor på en gång. Jag skiter i det. Om det står en sexa där, då... Nej, alltså det kommer säkert, om det står 60 kilo, då blir jag väldigt ledsen. Här, gå på vågen, och ja, du kollar inte. Och kolla inte, ja. Så jag blunda. Blunda. Nej, jag kollar upp så här bara. Okej, men det är lall, det är lall. Det är latch alltså. 72 prick. Ja, jag förlorar, men det är fan ganska mycket. 2,7 kilo. 2,7 kilo. 2,7 kilo du har gått ner, all right. Jag är nervös. Lite. Alltså jag har ju dietat och gått ner typ 11 kilo eller vad fan det var. Och sen nu ska jag gå ner ännu mer. Men ja, jag kollar nu. Nu kör vi. Oj. 81,9. Ah, alltså jag har inte vägt så här lite på... Nej. Det är över 4 år sedan. Men vänta, vi gick ner exakt lika mycket typ. Oh shit, okej. Jävlar. Så om 25 minuter så kan vi liksom bara käka och så vidare igen. Och vi ska gå ner och förbereda maten nu, för det kommer ta lite en stund. Så jag tycker vi rullar ner och gör det. Let's go. Så vi har fyllt upp 2 kastruller med vatten. Där är min, här är Cornelis. Grejen är, jag köpte ju den här gula med kycklingsmak eller vad det ska vara. Och du köpte kalven. Yes sir. Det låter helt sjukt, men ja. Så den blåa är din, den gula är min. Sen har vi kokosoljan. Så... Vi börjar värma upp det här och sen är det good to go. Så jag tänker lite kokosolja i varje. Typ så här. En skön klick. Jag tror också. Och grejen är för att varför vi käkar liksom fond nu, tar kokosolja och så vidare. Det är egentligen för att starta om kroppen, eller starta systemet på rätt sätt och så. Jag har inte jättebra koll på det här, Cornelius, du kan vända kameran och snacka lite om du vill. Det jag har hört och läst är att tydligen nu när man fastar så blir magen så här väldigt torr. Speciellt när man dricker saltvatten och kaffe, vilket kan torka ut tarmarna och magsäcken. Alltså jag känner ju generellt min hud, läppar och grejer, jag blir mycket, mycket torrare. Ja, man blir lite torrare liksom. Så om man skulle till exempel käka pizza nu direkt efter, eller kanske något kött eller någonting, då kan det...
skada tarmarna har jag läst. Det här, jag kan ha fel nu, men det är vad jag har läst och hört utav andra. Så det här är det bästa sättet att starta på, genom att få i sig lite bra fetter och fond liksom. Exakt, så vi ska dricka det här helt enkelt. Och sen kommer vi vänta kanske 5-10 minuter. Så kommer vi käka typ en avokado var. Alltså folk har skrivit till mig bara, åh jävlar, du kommer smälla i typ 5 burgare efter 48 timmar och grejer. Men alltså jag tänkte bara, alltså vad skulle hända med min kropp om jag gjorde det? Jag vågar inte ens tänka på det. Nu börjar det bli lite varmt så jag här och så vidare. Så nu tänker jag, nu häller vi. Jag kör min här först. Ja, det luktar ju inte jättegott om jag säger så. Men vi kör bara. Luktar min bättre? Nej. Nej, men vad fan. Alltså det luktar inte godis som jag säger så. Det kan vi stryka direkt. Alltså vi kommer inte kunna dyka upp allt det här. Vi får se hur gott det är. Alltså fortfarande, det här är ingen ätmåltiden. Så det kommer inte ens vara så jävla gott tror jag direkt. 5 minuter kvar. Nästan 4 minuter kvar då. Alltså jag är inte så jättetaggad på att ha det som första måltid. Nej, alltså det här är helt, alltså det här är helt. För liksom när timern är över, då måste vi fortfarande vänta för att kunna äta någonting riktigt sen. Ja, exakt, det är det. Vi kommer inte kunna smälla i oss sen direkt. Hoppas måltiden smakar. Alltså den här är, den luktar, Cornelius luktar så starkt. Alltså, men det luktar inte, alltså nu säger du att det luktar starkt, men det luktar... Jag tycker starkt är det rätta ordet. Nej, utan det luktar liksom så här. Vad ska man säga? Köttaktigt, men inte riktigt alls. Alltså jag hade nästan druckit saltvattnet heller. Snyggt, snyggt, jävligt bra jobbat. Alltså, nu mår jag. Nu mår vi. 48 timmar in, vi klarade challengen. Alltså jag brukar ju aldrig klara mina challenge här på... Alltså ja, det är väldigt sällan jag gör det, men det här klarade vi. Jag trodde verkligen inte det här. Eller jo. Jag skojar bara. Ja, kanske fan, vilken är det mer? Oh, den har fan blivit mindre tror jag. Oh shit, fan! Nu sätter vi oss ner och dricker den här otroligt god. Jag vet inte hur varmt det är nu, men... Skål. Konungar är vi. Konung är du. Oh, min var typ god. Ja, min med. Den var god. Oj, min, men den var väldigt salt. Otroligt salt. Ja, men ändå alltså. Jag trodde det skulle vara svinäckligt. Oh shit. Jag kan säga så här. Varken jag eller Cornelis. Nej, vi har inte skitit på 3 dagar. Det är ganska sjukt. Konung är vi. Jag tror ju att det här kommer bli en rush i systemet. Och de jag frågat som har gjort det här, de säger att nu du kommer käka sen efter 48 timmar. Mm. Din kagge kommer göra kaos med dig, så du kommer bara behöva löpa till toan. Så jag är redo med kamen. Nej. Om vi ska snacka lite då, hur jobbigt jag varit och så vidare. För det, vi har ju snackat lite om det, men inte överdrivet. Nej, faktiskt inte. Men jag skulle säga att det går i omgångar. Ja. Som fan. Men okej, okay, jag säger så här. Igår var mycket, mycket värre än idag. Som fan. Faktiskt. Ja, igår var lätt värst. Efter gympasset säger jag. Mm. När vi var ute på promenad, där var det väldigt så här. Ja, det var, jag kände mig lullig alltså. Ja, du vet, jag druckit några bira och sådär. Så det var, nej. Generellt annars har det liksom varit att man har bara varit trött liksom. Alltså, ja, man har inte riktigt orkat göra något. Nej, grejen är, du är pigg alltså så här energimässigt så här då. Ja. Men kroppen, den bara, kroppen när du går känns som att du är, du är en tom själ som inte finns. Exakt. Och det är så här jobbigt att ta steg typ. Men annars så är det energi i kroppen, eller så här, i huvudet typ. Det känns jättekonstigt, jag vet inte hur jag ska förklara. Var det lättare eller svårare än vad du förväntade? Alltså så här, om man, du vet, om man sitter och snackar om det och bara, jag hade lätt kunnat göra det här, om man är lite, och du är mätt typ och du säger så. Alltså man brukar säga typ så här, jag hade lätt kunnat övernatta i det hemsökta huset. Exakt. Men när du väl är där, men så alltså, är det en annan femma. Och jag tror det är samma sak med det här. Ja, alltså man mår dåligt liksom hela tiden i ungefär 48 timmar. Mm. Alltså efter maten, när du börjar smälta, efter träningen där, speciellt när du inte får käka. Ja, jag skulle säga att alltså, 3 timmar in så var det inte jobbigt. Nej. Första kvällen där, då är det inte jobbigt. Nej. Men dagen efter, till alltså när man dricker vatten till frukost och sådana grejer, då blir det så här. Okej. Okay. Jag tänker avokado nu. Dags för lite avokado. Det var ganska hård. Nej, vi kunde ha valt den bättre. Ja, det känns ju bra att äta. Det ska jag inte ljuga om. Fy fan. Nej, jag kan inte dricka den med. Jag kan inte dricka den med. Vadå? Jag känner kaggen. Vadå kaggen? Jag vill alltså. Jag skojar inte. Känner du också magen? Mm. Vad händer? Skojar du med mig? Nej. Du är helt höst. Ja, nej, men det är, jag tror det är min mage bara som börjar. Nej, alltså. Jag ställde mig upp. Eller nej, det var nu direkt innan jag ställde mig upp. Jag bara högg till i magen. Så bara känner jag. Jag börjar må illa. Jag lallar inte alltså. Det är helt höst. Du känner också? I en sekund, men nu är det borta. Men jag mår bra. Men jag känner så här bara...
På riktigt? Ja, skojar. Nej, jag svär på allt. Det är... Jag mår illa alltså. Alltså, jag vill spy mår illa. Om du undrar vad Cornelius gör, ska jag säga att han... Han befinner sig här inne just nu. Tja. Tjena, går det bra eller? Ja, det går bra alltså. Ja. Ja, det blev ett akut besök. Han var tvungen att bara lubba dit från ingenstans. Han fick också ont i kagen som jag fixade. Lite före efterbilder tänker jag. Det kan vara kul att se. Så det här var för 48 timmar sedan ungefär. Och så här ser vi ut nu. Dålig knäpp där, men ni ser. Skillnad, jag vet inte. Svårt att se, svårt att säga. Jag känner mig typ lite brunare bara. Jag vet inte. Jag kan ju säga så här, att jag mår inte bra i magen alls nu. Nej, alltså jag mådde bättre än innan vi käkade. Mm. Alltså jag mår illa. Nu mår jag bättre i alla fall. Men alltså det var, jag känner att bara att jag har någonting i magen som liksom ligger där. Som inte ska vara där. Vad kan det vara? Tycker du så? Nej, jag tycker att jag mår bra. Jag är varm i kroppen från fonden. Även fast jag inte drack så jättemycket så tycker jag att... Ska man må bra efter man har druckit det? Jag vet inte. Jag vet inte om jag vågar äta någonting. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Gör inte det här. På riktigt, gör inte det. Vi klarade challengen. Yes. Vi klarade det. Det känns fett skönt. Men jag kan tänka mig att många tänker så här, vadå det här är inte... Varför? Som... Alltså, varför gör man det? Ja, mycket varför. Vi snackade om det mycket innan. Mm. Att jag liksom var genuint taggad på det här. Jag vill verkligen veta vad som händer och så vidare. Och nu har jag upplevt vad som händer. Energin var där. Det hände. Jag mådde skit. Jag mådde okej ibland. Det... Var lite upp och ner. Det kändes nästan som att du vet, man satt i ett fängelse på något sätt. Fattar du vad jag menar? Ja, jag fattar exakt vad du menar. För man räknar timmarna hela tiden. Ja, det var... Man kollar på klockan hela tiden och bara, okay, nu är det bara så här många timmar kvar. Då får jag äta liksom. Det kändes som att jag på något sätt inte fick göra det som alla andra får göra. Typ, ja, exakt. Mamma ser på YouTube, man ser på Instagram, man ser på Snapchat, man ser på Twitter, överallt att, alltså, och folk i hemmet, IRL, folk sitter och äter god mat, men jag får inte göra det. Ja, så det känns som att alla andra får men inte jag får. Så det var bara det var en också så här skum känsla. Mycket mycket känslosam video. Jag tänker att vi signar ut härifrån. Jag måste börja packa min resväska nu för jag ska till Skåne imorgon och jag är borta en vecka liksom. Och klockan är 8:50 på kvällen nu och vi kan kolla. Jag ska bara slå på för skojs skull. 48 timmar och 38 minuter. Och den kan vi trycka på stopp. Stopp. Damn. Nollställ. Bam. And we're done. Glöm inte att lämna like på den här videon. Prenumerera på kanalen nya. Tusen tack för att ni kollat hela vägen hit. Det blev en lång video. Men det var en experience. Det var kul men ändå inte liksom. Ja, men det här är såhär. Det är en experience. Det kan man säga till folk. Jag fastade 48 timmar. Det är en, vad säger man? En check. Man bockar av det från checklistan liksom. Exakt. Lite så känner jag. Tack och hej. Leverpastej. Bling plong. Fuck me. Vad gott det var. Mina smaklökar har... hittat världen, känns som.